Ja, här satt ni och gottade er på träningen. Vad såg ni sista träningen inför derbyt? Här på gubbhyllan. Mm. Ja, vad såg vi? Rätt avslappnad träning. Ardian Gashi tyckte till och med kanske att det var lite för slapp, så han gick in och styrde upp det lite. Nej, men jag tyckte det var rätt så harmoniskt HIF och blandat det här vanliga som man använder idag. Men det är verkligen, man ser vad 22 poäng gör med ett lag och att spelet fungerar. Så kan man väl säga. Ja, det fanns en trygghet, det märkte man. Det var liksom inga nerver utanpå. Precis Ardian Gashi, man märkte att det började dra ihop sig till stormatch. Man kan ju se på hans ögon ungefär vad som väntar ett dygn bort. Man vet ju att man kan se nyanserna i hans svarta ögonen, vilken dignitet av match som kommer. Men den som tog i mest på träningen var ju faktiskt som vanligt, även om man inte spelar denna gången, Bedoya. Som dominerade B-laget mot startuppställningen. Men så är det väl, han har väl bara en växel, den mannen i den kroppen, så att det är alltid full speed. Han har ju varit fantastisk under våren. Vad betyder det att han inte kan vara med nu eller får vara med? Alltså det vore naivt att säga att det betyder ingenting. Det är klart att det gör det eftersom han har varit navet i offensiven. Och jag tror samtidigt med hans inställning på plan att löpa på alla möjliga och omöjliga bollar, gå in 100% i varje situation och jobba klart den. Det är klart att det kommer saknas imorgon. Samtidigt så är HIF som lag är ju mer ett lag idag också, fungerar som ett lag, som ett kollektivt. Och någonstans så räcker det väl också kanske med HIF. Det är Malmö som måste vinna också. Det är ju förutsättningen. Men sen har du hans arbetskapacitet och den press han sätter på en backlinje och öppnar. För det är ju 5-6 klara mål som jag ser i år från HIFs sida som kommer på grund av eller med anledning av hans press och arbetskapacitet. Det kommer att bli lite annorlunda. HIF kommer att anfalla på lite annorlunda sätt i och med att Bedoya är så bra på att göra andra runt omkring sig. Exakt. Bra. Han öppnar upp för andra. Men det kommer att bli lite annorlunda. Kanske en sån som... Det är någon som annars får kliva in och ta den rollen. Eller kanske flera stycken som får i den fyran med Chris Lindström. Kunde ni se några sådana skillnader under träningen? Hur de har tänkt sig lösa det? Nej, egentligen inte. Men du får en stabilitet på vänster- och yttermittfältsposition. Fall Kristoffer Andersson spelar, vilket allt tyder på att han kommer att göra. De har inte släppt något lag, men han spelar ju hela träningen där ute. Och då får du en tvåvägsspelare som har en annan. Det är ju ingen hemlighet att David Ackham kanske inte är världens bästa vänsterback, om man säger så. Så Kristoffer Andersson kommer ju ta ett större defensivt ansvar, eller rättare sagt göra en stabilitet på vänsterkanten, vilket kommer kanske göra mer rörelse centralt för mig, till exempel med Malango. Och det är ju faktiskt så här att är det något lag som har pressen på sig, så är det MFF. Vinner HIF, då har man 9 poäng ner till MFF, och det hämtar inte MFF igen under säsongen. Alltså det är väldigt mycket, även om inte ens halva serien har spelat, så är det rent psykologiskt att just det här med att jaga treor. För några år sedan när de var likvärdiga i Danmark, FCK och Brøndby. Jag kommer ihåg att jag pratat med både Andreas Jakobsson som sitter i HIFs styrelse och Marcus Land som spelar här. Att hela tiden ha den här pressen att man fick inte lov att förlora i Silkeborg, i Lyngby eller något sånt. Det var tvunget att ta tre för man visste att det andra laget förmodligen skulle vinna. Där har du det här hela tiden och vet att du är 9 poäng efter att... Vad är det, hur många matcher du kvar? 19 sen. Du måste vinna 3 matcher mer än vad Helsingborg säger. För Helsingborg säger för att ha gjort rätt mycket mål, har en fantastisk målskillnad också. Att veta det vecka efter vecka, det är inte helt enkelt. Men hur många matcher var MFF efter 2010? Det verkligen 9 poäng? Jag vet inte, men sen började de tugga i fatt. Och sen blev det ju racet efter sommaren. Det kanske inte var 9, men... Men var det inte precis efter sommaren det hände? Alltså att de började tugga in för att det hände lite grejer där på sommaren? Häcken borta som blev 1-1, ja, bara för HIFs... Nej, det kan ingenting i en serie... Här sitter jag och lägger sordin på stämningen. Ja. Nej. Ja. Bad cup, good cup. Ja, ni måste ju ha de rollerna. Ni kanske växlar ibland också. Mm. Vad tror ni om det då? Hur kommer det här att gå? Det går ju inte att säga om det. Ett derby lever sitt eget liv.
1-1 brukar jag säga med någon typ av... HF har en tydligare spelidé. De har ju liksom sin, de kan rida på sina poäng, sin målskörd, sitt spel som faktiskt sitter där betydligt bättre än vad MFF gör, eller åtminstone idén. Så att 2-1 till HF, du tycker väl som vanligt? Jag tycker som vanligt, jag vill alltid att det ska bli 3-3, som i det där första derbyt, för det tyckte jag var roligt. Jag ville att det ska bli så igen. Men det är svårt att präga in 28,760. Men alltså, på tal om roligt, jag hoppas framförallt att man slipper se de scenerna som vi såg på Friends Arena, att Skånepubliken tillsammans imorgon kan visa och ställa till med en fest, vad som än händer på planen. Det är det man hoppas på. Ja, för 2 år sedan var det också en incident med Per Hansson. Ja, som sagt var, jag hoppas att vi kan skriva om någonting annat än det som man gjorde efter cupfinalen på Friends Arena. Och dessutom i fjol så blev ju HIF utspelat där nere, men det lär det inte bli i år. Jag har svårt att säga det. Men jag satt och funderade på också, vilka var det egentligen som spelade den matchen bäst på plan i HIF var? Kommer du ihåg det? Marcus Bergholz. Marcus Bergholz. Just det. Det var ju ett sargat HIF som inte fick någonting att stämma egentligen. Samtidigt bara red Malmö på allt. Sadiko var en mittback som slängdes in som grön. Och fick möta Ranjegi som var i en jäkla form och vann och tryckte, ja, slet sönder Sadiko i den matchen i princip. Idag är ju Sadiko en helt annan spelare, han är ju en färdig allsvensk spelare. Bara en sån sak, där har du en skillnad. Spelar inte kraft också? Som grön? Jo, den kanske, jag kommer faktiskt inte ihåg. Ja. Nej, det är nog många på den här sidan Glumslövs backar som har försökt tänka på andra matcher. hur verkar laget formeras om ni tar det bakifrån och framåt? Per Hansson är mål, ingen överraskning. Från höger Emil Kraft, Peter Larsson, Lorentz Sadiko och Erland Handstveit. Och sen har vi ett mittfält med Mattias Lindström från höger, Maj Malango, Ardian Gashi och Kristoffer Andersson som då går in på avstängde Bedoyas plats, eller om man säger att David Ackham har spelat där. För att på topp blir det David Ackham och Robin Simovic. Och Ackham vill egentligen spela på vänster. Han vill ju ha utgångsläget på yttre mittfältsposition. Han kan även spela höger som han sagt. Men i ett derby som kommer, som brukar, som ska svänga fram och tillbaka, så känns ju som att Roar Hansen tänker att Kristoffer Andersson är nog lite stabilare att ha där rent taktiskt. Plus att vi har det här igen, alltså Ackhams, att han måste ha, istället för Bedoya, måste han ha in något djupledshot. Någon fart som kan trycka ner Malmös backlinje. Det är möjligt så att Ackham kanske kommer stå felvänd vissa gånger, så med bara vetskapen från Malmös backlinje med Pontus Jansson och Lander, att han har den farten, gör ju att jag som mittback i alla fall hade tagit ett säkerhetsavstånd bakåt, och då blir det liksom, eller försiktighetsåtgärder genom att kanske backa lite grann, va? Och då har HIF redan där vunnit lite grann genom en psykologi och ha Ackham på topp. Och det är då deras egentliga djupledsspel ska börja i form av ytterbackarna, när Ackham med sitt djupledsspel låser. Ja. Då kommer de. Vi kan ju inte ha det här snacket utan att nämna Robin Simovic, guldklimpen som MFF missade eller inte tog hand om. Ja, det är så det kan hända. Det är ganska många här borta på en idrottsplats som ligger i en liten dalgång som heter Harlyckan, som har fostrat en hel del spelare som den här klubben missade. Ja. Sånt händer. Avslutningsvis, hur var det att täcka träningen live som ni gjorde idag? Ja, vi täcker ju den ofta live när vi är på plats, Mattias. Men den här gången rapporterade vi också live. Det var väl kul att ha just dynamiken tillsammans med läsarna. För min del var det lika mysigt som att rapportera live från Eurovision som att rapportera från en HIF-träning. Så kan jag säga. Det är alltid mysigt att prata med människor, även om det är genom en skärm. Fast lite lägre klackar här. Ja, det är det. Hörrni, tack så mycket, och vi ser fram emot ett häftigt derby. Det gör vi.